Ja, här är ju då skadeområdet som är rätt synlig här. Och den här prakteken som står där centralt i jordbrukskultplatsen. Det är dess rötter som har avhuggits på södra sidan. Och det har pågått tall och björk avverkning av urfolk, overifierade och osanktionerade arborister. Och det har ju, det här är det sista platsen som finns för oss Östersjöväldets urfolk. Vi har inte ett enda rum där vi kan ha vår förening, vår urfolks stock, bank, vår urfolks värnplikt, vår urfolks ting. Det här är urfolks gravar som har stått här i minst 6000 år. Och inte ens här får urfolk bestämma. Vi behandlas som om vi vore redan döda. För när vi yttrar vår mening så ignoreras det. Brev besvaras icke. Det är en krigsattack som pågår här. Och parterna är romersk kult som behandlas i det här tinget. Grunden för konflikten, skillnaden mellan det romerska kontrollsystemet och kärleksordningen, är att offer av människor, utslagning av människor, har införts genom ett rituellt bedrägeri. Det är väldigt listigt, man talar inte om för oss vad det är vi gör när vi deltar i ritualer av romerska kulten. Och en av de väldigt listiga sakerna är att många som tror att de tillber någon som offrade sig för deras frälsnings skull för flera tusen år sedan, istället genom att delta i ritual med symbolen en man på ett kors blödande, i ritualen genom bedrägeri, genom andligt bedrägeri, utan att förstå det, godkänner det kontinuerliga, ständiga, pågående offrandet av dem själva. Vi avslutar offrandet av Kristus som står för oss alla. Och därmed avslutas offrandet av levande människor. Och därmed avslutas drickandet av mänskligt blod och ätandet av mänskligt kött. Kannibalism är förbjuden och all rituell kannibalism är förbjuden i gudalandet. Likväl all satanism. Må gudarna vara med oss, kärleksgudarna, var med oss i denna stund. Hjälp oss att återskapa kärleksordningen. Må det bli så. Må det bli så.